och fulla grupper. Får jag ha ett sånt upplägg? Ja, okej, okay. Jag tänkte om du ville testa alla tre. Om vi kör det här någon mer. Nej, det behövs inte. Okej. Okay. Det funkar faktiskt lite. Den är flexibel, den här lösningen. Det enda är att man kan inte, man måste ha noggrannet dataservern så sent som möjligt. För det är tidsstyrt mycket av det. Det är mer det som är grejen. Jag flyttar nu i dokumentet lite grann här. Ja, var ingen som annan den. Som vill leda grupp 1 så tar jag den. Men är det någon annan som vill så? Now is the time. Det var du som blev frivillig. Typ. Är det någon som har gett Stellan ledigt den här veckan? Jag har inte sett han på hela veckan. Jag tror han spelar instrument nu. Aha. Men han har inte lämnat in en ledighetsansökan. Eller? Nej, det var det jag tänkte. Det är flera som inte har gjort det här nämligen. Jaha, ska vi ta lite briefing då? Yes. Vad tanken med övningen är ikväll. Det är egentligen jag som tänkte att det är för mycket fasta mål. Det finns ju saker som rör på sig, så då kör vi det istället. Ser ni min stream? Ja. Bra. Så att tanken är då alltså att vi ska bekämpa lastbilar och tåg som rör på sig. De är under marsch. Och sen ska det bli lite då samverkande grupp med radio. Enligt den här nya modellen som vi har. Och så träna det sambandet. Sen ska det vara kul som vanligt. Och det handlade om att vår kära fosterland Shangri-La hotas av vår norra granne barbariet. Det är alltid så att vi är de goda och de andra är de onda. Och barbariska krigsmakten då, de flyttar trupp och material mot vår gräns och vi måste slå ut dem där innan barbarerna anfaller. Utgångsgruppering är Gudata för alla och det är bra väder så att vi har inte det att slåss emot. Roen då är ju att vi ska ju sprida lycka för vi heter ju Shangri-La's Air Force. Så vi använder inga bomber och robotar, bara raketer och kanoner använder vi. Men kanonerna är ju valfritt mål, men raketer bara på landsbygd för vi får sån spridning på dem. Och sen gäller det att identifiera målen innan man bekämpar dem. För det finns civilister i det här landet också. I övningsområdet ser ut så här att nere till höger så har vi då gränsfloden markerad med ett svarta streck och Shangri-La är här nere till höger med Gudata. Sen har vi tre målområden. Vi har en som går då från gränsen längs med kusten förbi Sochi och det är järnvägen som går där. Och det är en dubbelspårsjärnväg så det går tåg åt bägge håll längs den. Sen har vi en landsväg som går till Sochi genom en dalgång upp i bergen här och slutar här uppe vid en by. Så längs den vägen så går det då lastbilskonvojer. Och det är alltså riksväg 1, den västra av dem. Så det går fram och tillbaka här och fyller på järnvägsvagnarna i Sochi. Och det tredje det är riksväg 2. Det är också en dalgång där man kör ner lastbilskonvojer ner till gränsen här nere. För att kunna anfalla Shangri-La så småningom. Så att det är alltså riksväg 1, riksväg 2 och järnvägen som är målområdena. Och ordrarna då är att röd division de ska ägna sig åt riksväg 1 i första hand och stoppa lastbilskonvojerna där. Och de där lastbilskonvojerna de har gått utbildning i flygareskydd så att det kommer ni att se när de börja bete sig vid anfallen. Sen finns det civila fordon, bussar och bilar på vägarna. De får ni inte bekämpa. Och hade vi då varit flera grupper så hade vi kunnat dela upp oss alltså även i målområden. Nu behövs inte den biten. När de här konvojerna är stoppade längs riksväg 1 då kan röd grupp gå över till tågen som börjar då vid Sochi och sen går österut och jagar tåg som går längs banan där. Blå division, samma order men då är det riksväg 2. Lastbilskonvojer och de tar också skydd så småningom och så civilisterna låter vi bli.
Nu är vi bara en grupp så vi behöver inte dela upp det. Och sen när de konvojerna är stoppade, då är det på godstågen från gränsen och västerut. Och sen gul division, de skulle egentligen ägna sig bara åt järnvägen, men nu tar vi dem, fördelar järnvägsmålen på röd och blå grupp istället. Så därav flexibiliteten. De barbariska styrkorna, de har då luftvärn längs gränsen, gränsfloden. Det finns både arméförband och luftvärnsförband där. Och runt flygplatsen Sochi så finns det luftvärn. Så att vi blir ju påverkade av fienden. Det finns inget flyg i luften. Barbarerna kan inte flyga i det här uppdraget. Sambandet då, Discord har vi som reserv om SRS:en kraschar. Kanal Adam, det är runt flygplatsen vid start och landning. Och sen har vi då det här med fasta kanaler, att kanal 1 är när de förbanden som är i röd 1-området, eller riksväg 1-området, då är det kanal 1 för de som ligger där. Kanal 2, det är för de som är riksväg 2-området, och sen när man går över till järnvägen så byter vi till kanal 3 i järnvägen för att samverka där. Och då gäller det att anmäla när man går in i ett stridsområde att nu kommer vi, finns det någon här och var är ni, så man får samband och det börjar kollidera med varandra. Och kanal minus, det är då inom gruppen om man inte vill prata med någon annan utanför. Det är ju då alltså under målbekämpning kan det vara så att man behöver prata mycket och sortera upp målen och hur man anfaller dem. Navigeringen är enkel. Vi startar ju i Gudata och sen finns det då 3-4 brytpunkter. Den första är då precis vid målpassage och gränsen där järnväg och riksväg 1 börjar. Tvåan är där borta vid Sochi där järnvägen slutar och riksväg 1 börjar. Och sen trean är där riksväg 1 slutar och fyran är där riksväg 2 slutar. Så att man kan gå direkt på en ände av målområdena med de här brytpunkterna. Men det gäller att i första hand i målområden då alltså jaga med ögon, titta ut och följa väg och järnväg och se målen och sen anfalla dem efter identifiering. Som hjälp har jag lagt ut då ringar längs med dalgångarna så att man vet vilken dalgång är det som är rätt om man nu flyger vilse i de här dalgångarna. Är det plötsligt tomt överallt så har man flugit in i fel dal och då får man titta på kartan så ser ni vilken dal som är markerad. Gudauta kod 9010. Den är på stickan. Om ni tar L-mål så hamnar ni där. Sen har jag ett poängsystem aktiverat också så vi kan räkna poäng per fordon som var och en förstör. Så att en lastbil eller en godsvagn den ger poäng för varje pilot. Och det här är då en utmaning för att vill man vinna poängkriget eller vill man samverka i gruppen? Det är ju, får vi ju se efteråt hur det gick på. Och det här med påfyllning av grupper har vi gjort. Flygplanen är inte laddad utan det gäller att komma överens om vilken beväpning ska man ha och fördelning på det. Man kan köra bara raketer eller blandat raketkanon eller bara kanon. Det är valfritt. Så att jag tänkte vi ska ha en diskussion inom grupperna innan vi kommer tillbaka här och prata oss samman. Men har ni några frågor på uppdraget? Vi nöjer oss inte med alls att förstöra vägarna utan då får vi inga poäng. Utan vi måste... Infrastruktur ger inga poäng utan de ska vara kvar efteråt. Det är därför vi inte bombar till exempel. Vi ska vara rädda. Vi är Shangri-Las Air Force och vi sprider glädje och lycka. Inte död och förbannelse. Du skrev någonting där om att raketer fick vi inte använda då när det var tätbebyggt så att säga. Eller det Nej, var precis. För att det är då framförallt, det finns lite byar här och det är ju att det är en sån spridning på raketerna. Mm-hmm. De far ju överallt, kanonen är ju mer träffsäker där. Och det är mer för att det ska bli lite mer utmanande det här övningen. Mm.
Tågen går med godsfart 60 km i timmen och konvojerna kör omkring med en 40-50 sådär. Så att de är inte där man lämnar dem om man behöver gå och ladda om. Utan man får leta rätt på dem igen och se var de tog vägen. Och det är lite utmaningen också i denna övningen. Identifieringen blev väl ganska utmanande också kanske? Ja, det kan det vara. Bilar och bussar är ju civilister, men lastbilar, lastbilskonvojer är fiende mål. Ja. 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 Är det klart så? Uppgiften? Ja. Ja. Då kan vi ju dela upp oss så att vi har röd och blå grupp då. Så går vi ner i respektive grupp i diskoden. Vad har vi för grupp här? Vi får ta 1 och 2 då kanske. Mm. Ja, det kan vi göra. Så röd tar 1:an och blå tar 2:an, så kan vi prata ihop oss och sen träffas vi i ordersalen igen. Ja. Okej. Okay. Rapportera, det är färdigt. Muta disk. 2 redo. 4 redo. 3 redo. Och innan ni mutar med Discord så byter vi till grupp 1. Avvikt och blå anmälan. 2. 3. Då anmäler ni när ni är redo, motorstarten är klar och att ni har laddat vapen alternativ ARAC respektive HEAT på raketer på rote 1 och 2 stycken AKAN-kapslar rote 2. Sköt fråga då. 3 redo. 4 redo. Här är rad 3.
Har du rördämpan bakom? Då har du. Röd grupp, kan jag få era PN-nummer så jag har koll på vem som är vem? Viktor 15. Röd 2, Viktor 14. Röd 4, Viktor 18. Okej, då har ni blåa 43 framför er. Ja, det är ett. Ja, blå grupp ställer upp var de här. Gruppen Viktor 42 kommer starta och gå en höger sväng efter start. Och vi varvar upp på grundmotor. Och 3, 2, 1. Ställer upp bana 5000. Röd 1 från röd 3. Sen. Och är det rotorstart eller? Ja, givetvis. Jag ska bara ändra. Jag ska ta Viktor Elmarski.
röd 1, frekvensövergång kanal 1. Anmäl. 2. 3. 4. 3, var det tanken att vi skulle ligga på exakt frekvens under 21450 här eller? Vi ligger på kanal 1. Ja, det är klart. Jag har fått ett namnfel. Är det någon som har B2 som ligger rakt framöver ungefär på 30 grader, 300 grader? B2, 31, 32 ungefär. Ja, då får jag slå in den manuellt sen, men då gör vi helt enkelt en manuell inflygning. Vi kommer att ha återsamlingspunkt vid ringen, nordost, Sochi Adler. Det borde vara B2, va? Ja, B2. Säkerställ att ni har brytarna i rätt läge, rätt på vapenväljaren samt beredd att verka. QF Erik ska vi kanske ställa in. Jag har en grundinställning på 995, så får vi se vad det blir i slutet. 995. 995 ska vara hyfsat giltigt för den sydligare delen av anfallsdelen. Rote 2 som anfaller högre upp kommer kanske ha mera träffar om ni ställer in minus 400 på höjdmätaren. Notera visuellt floden nu som går alldeles söder om flygplatsen här. Dalgången upp här, det är den vi ska följa. Har vi sett på röd rök senare än klockan 1. Jag passerar de här första och tar lite högre upp idag.
Okej, ska vi ta de första här då? Nej, rote 2 går längre upp i dalen och letar högre upp. Rote 1 verkar på dem. Ja, det uppfattar jag. Då, röd 2, jag kommer att bryta runt här och så kommer jag försöka göra ett anfall på första, är du med? Två. Röd 4 från röd 2. Röd 4. Har du kontakt? Ja, repeter. Vi fortsätter upp igen till. Ja, jag uppfattar. Och skjut inte förrän de skjuter tillbaka eller när jag visuellt att det är fint. Uppfattat. Röd 3 går ner och identifierar. Röd 2 kan ligga kvar där uppe och titta och se om det är någon som skjuter. Två militära transporter, klart att gå in på röd 2. Röd 2 går in. Repetera, du hörs väldigt dåligt. Ja, du uppfattar. Ska vi vägspana? Ja, kan vi göra. Jag går mot Trinidad och så tillbaka. Röd 1 kommer in söder. Ingen visuell kontakt. Och börja anfall. Vägspanar.
4, har du kontakt med Rövlin? Visuellt? Ja. Bra, nedanför mig här i kurvan så har vi ett mål. Jag tänkte någon konvoj i och för sig. Nej, jag tyckte inte heller det såg ut som en konvoj. Där jag är nu har vi lastat. Här har vi, just under dig där. Jajamän, och där har vi... Vi går och gör upptagning och går in. Den sköt den? Jag såg inte. Nej, det var ingen som sköt på oss. Nej, men det är ju lastbilar så. Jaha, jo. Skulle de skjuta på oss? Ja, jag tror det var sagt så att de kommer skjuta på oss om det är mål vi ska bekämpa. Det tror jag i alla fall. Ja, ah, det var bra. Nej, rättelse. Det är ju med säkerhet mål ni ska bekämpa om de skjuter. Men om de är gröna lastbilar så är det ju också valida mål. Okej, okay. Här är inte grön dock. Eller är den det? Röd 2, en träff på lastbil. Ja, det är klart. Ettan kommer och rullar in. Kommer väster. Klart att följa. Röd 1 och röd 3 börjar kämpa. Röd 2 följer om. Ja, de har ju gått i skydd så att det där är mål. De står runt spridda med ja. Skruvar. Röd 2, träff. Röd 2, formera på röd 1 efter anfallet. Jag ligger på vänster sväng runt toppen som är söder om. Alltså din klockan 4, din nu bara. Uppfattat. Rött 2 har visuell kontakt och går efter. Det är klart, jag tar ut svängen. Du kan ligga stridsformera. Uppfattat. Vad är det för beväpning Rött 2? Rött 2 tog AK:n. Ja, det är klart. Kan du följa med mig in här så går vi på samma målgrupp, men vi går samlat. Uppfattat. Röd 2 är på din vänstra sida. Det är klart. En ensam rökstack där nere vi går på. Vi måste samla den. Röd 3 tom, återvänder till resan. Röd 4 är också tom. Röd 3 från röd 4, vart befinner du dig? Kan man ansluta? Jag gör upptagning över bergen och stiger lite om det mål ett ögonblick. Ska vi flyga till återsamlingspunkten eller? Röd 2 till röd 1, positiva träffar. Är det inte luftvärn där? Berget norr, återsamlingsbrott. B3 eller? B2 tror jag det är rätt det? B1 eller okay. B2? B2 tar vi då. B2, okej. Okay. Jag styr kurs 2, 4, 0, röd 2, töm dina kanoner i målet.
Röd 4 navdator är kaputt. Uppfattat. Tempomål eller icke-mål? Nej, mål givetvis. Gå innan. Ja, jag går inte till B2. Vi klockar det där. Nej, punkten var ju bergen. Cirka 7 kilometer nordost. Gå inte till B2 för ni blir plockade där. Röd 4, har du förlorat röd 3 eller? Ja, röd 3, precis. Och min nattsystem är också ur funktion. Ska jag be mig tillbaka till bas eller vad ska jag? Var befinner du? Jag är i början av dalen på påbörjat anfallet. Ja, jag ligger i vänstersvängen. Ser du ett antal rökstackar där nere eller? Ja, jag ska ta lite höjd och ta ut. Röd 2 till röd 1, var är din position? Där ska vi se, jag tror jag ser dig där röd 4. Röd 3 är du på position? Röd 2 förlåt, är du på position? Röd 2 cirkulerar södra toppen. Ja, vi cirkulerar, vi har visuellt på varandra nu. Ser du oss röd 4? Ja, jag ser någon. Jag vet inte vem det är, men jag kan ansluta bakom. Ja, i cirka 650 meter tvåan så går du mot hemmabasen. Jag har visuellt på er båda två. Jag ansluter som trea. Sektor 15 till Mikrella. Sen? Gå inte till B2 för där blir det mer bunda. Ja, men vi ligger norr om B2. Vi ser väl det, två. Okej, jag kommer upp och tar klockan. Ja, röd 2, kom. Röd 2. Röd 2, du leder. Både 4 och 1 har navfel. Gå mot Elmo. Gå mot Elmo. Ligger du vänster sväng 2? Ja, stämmer. Gör en liten vinktips, jag ser att det är du. Ja, det är kontakt. Bryt lite hårdare så att vi inte går in över fältet. Okej, bryter. Kan du beskriva vart B2 ligger i våran i relation till våran nuvarande position? Tyvärr. Jag tror jag öster om Sochi fältet. Ja. Jag håller ganska mycket öster. Röd
2 går mot 13,5. EPR 1,8. Viktor 44 på lång final på bana 15 på land. Tre grupp på Viktor 11 lång final landning på bana 15. Vi är längre bort, vi kommer från början. Så röd 2, du kan dra av lite grann. Lämna frekvensen till kanal 1. Viktor 11, ni tre som är här, vi tre, vill ni landa samlat eller enskilt? Ja, så att vi drar ut hur vi landar i linje. Ja, 4. Uppfattat. Ställ ut röd. Röd, är det röda 1 som ligger 2 i ledet eller?
Nej, i nuläget ska det vara röd 2, eller hur? Röd 2, visst ligger du efter mig? Det stämmer. Okej, bra. Jag hade information nyss, men det behövs inte längre. Jag fick inte ner farten, men nu är det okej. Ligger Viktor 11 ligger på kort final, bana 15, punkt 8. Röd 4 anmäler när banan är fri. Rikt 43 ligger rote på dig som ligger på snabbt. Ja, röd 3 måste gå runt. Röd 4 måste gå runt. Det är klart. Ta höger sväng. Fyra på final. På grund av navfel så tar röd 1 tar en ny kärna. Då har vi röd 3 hemma i gruppen igen. Den står på plattan här och vi har med. Pablo 42, 44 står och väntar på dig. Check. Röd 1 från röd. Sen röd 3. Vad har ni för status? Jag är startfärdig. Vi laddar och tankar. Ja. Jag måste tyvärr bryta här. Det är någon som har kommit upp här som jag måste ta hand om. Mm. Ja, det är bra. Livet går alltid före. Trevligt att du flög. Ja, det var jättekul. Tack ska ni ha. Vi hörs. Mm. Ha det. Ha det bra. Röd 2 kan inte välja någonting annat än just det han har, hakan. Ja, men kör på det då. Det är väl rätt kul. Ja, då kör jag på det.
Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. New data. In field. 1-2. Request. Victor 43 redo. Victor 44 redo. Victor 44, taxa bort till holding 15. Gruppen röd. Ni kan taxa till den lilla uppställningsplattan som är utanför hangaren när den är färdig för allt. Röd 3 till röd 1. Röd 3. Vilken funktion har de här brytställarna man har rakat? Menar du attack? Ja, kan jakt i luft? Nej, men jag menar bryta upp och neråt. Har det någon betydelse när man rakar? Nej, det tror jag inte. Jag vet inte. Nej, jag har ingen verkan alls. De funkar inte. Nej, det är klart. Rödet, taxar ni ut nu eller vad gör ni? Ja, taxa ut. Vi ställer upp här och väntar in röd 2, 3. Rearming complete. Var Karlsson. Är det någonstans? Röd 3. Rödet. Rödet står vid det lilla tornet utanför buntran. Jag passerar det. Okej, jag har någon framför mig då som jag ska... Är det någon då kanske? Upplåt 44, ställ upp 15 för stopp. Röd 2 är redo. Vart står det röd 2? Röd 2 står... Oj! Står tydligen inte sidan om dig. Börja taxa till 5. Ja. Men trean, du har väl 15? Ja, var det... Jag står jämte röd 11 nu. Röd 11. Ja, men det vet de. Fullgång. Vi väntar på röd 2. Han står längre bort vid platten. Ja, 3, 2, 1. Då har vi ordning på det. Bara 15 står det va? Ut framför det här. Ja.
Ja, Victor 42 ställer upp. 15. Start. Tre grupper. Victor 11 följer. Och skifta kanal 2. I en tre grupp kan vi ta tvåan till höger och tre. Tre rapporterande grupp. Övergång kanal 1. Rödgrupp andra. Tre. Jag har fienden mellanför. Har du inte gjort? Alltså vad är här du blev? Hajeland. Ja, jag ökar höjd. Tal om trollen, kolla klockan 12 lågt, där har vi ett tåg som kommer senare. Ja. Ska vi ta det? Nej, vi ska spara det. Stridsformering. Tänkte vi göra så att vi kan stridsformera. Flank höger.
så håll ut avstånden och så kör vi så att vi anfäller en åt gången så vi inte riskerar att skjuta varandra. Ja. Fattat. Och så tar vi målen en och en. Vad har vi för beväpning i luften nu förresten? Jag har akan. Två akan. Harak, tre. Harak. Jag hade cirka 995 i luftinställning på de här målgrupperna. Visst var det samma för dig här två? Det stämmer. Det var väl hyfsat okej. Ja. Ja. Flygfältet ska vi nog undvika, visst? Gärna. Bergstoppen som är klockan ett, avstånd cirka en kilometer, där har vi återsamlingspunkten. Så gärna det. Uppfattat. Tre. Två. Ettan anfaller konvoj. Exakt klockan 12 låt. Öka avstånden för. Därefter, jag tror vi har höger sväng därefter så undviker flygfältet. Tre. Bålen finns där, går precis in i böjen där nere. Ja, då. Se till den. Ettan avslutat anfall och börjar stigning högst. Två avslutat. Trea går det. Det blev rätt lyckat anfall det där, va? Ja, det tycker jag. Två andra ut avståndare lite grann, för dina akan studsade upp. Så var det. Ja, förlåt. Nej, ingen fara. Trean går det. Ja, du sköt mot en annan grupp där, trean, men jag tror att du hade bra träffar. Ettan vänder in mot målgrupp 1 igen. Då benämner vi dem som ligger lite mer nordligt för målgrupp 2 som du träffar. Trean går in på tvåan då. Ettan försöker slå ut frontfordonet så vi kan få konvojen att stanna. Han såg dem, jag träffade. Ja, du träffade. Trean går runt från nyligen. Kom från öster. Ja, det är klart. Ettan ligger högt och kommer och vänder för ingångsöld. Sydligaste som ligger i gröna fältet bredvid. Trean går in. Ettan följer. Trean följer. Trean går in. Den såg ut som bra träffar där, trean. Ensamma fordon i skogsstugan, ser han. Nej, höjden stämmer inte. Såg du att det sköt långt? Ja, det blev lite långt.
man se hur mycket kanonskott man har kvar i AK-kapseln? Jag ska kolla en sak. Nej, det kan man inte. Nej, ettan går in och jag kommer... denna gång kommer jag väst. Faller den andra målgruppen, de står lite tätare.
dubbel. Jag tömmer ettan också. Sen behöver vi spåra. Ettan, ser du mig? Ingen kontakt. Låt klockan 10. Med 2 långfinal avstånd 20 av sig landa bana 15 långfinal. Okej, jag också.
vi går en höger sväng mot P1. Och skifta kanal 3. Och vektor 42 har lämnat banan. Vektor 11 ligger på final, avstånd 4, bana 5. Ja, Viktor 11 är nere. Jag kommer att beställa tid hos ryggdoktor. Rödet från dag 3. Rörlig klargöring i banan, ta bort kontroll, eller vad gör du? Ja, det kan vi göra. Vi kan göra det på. Vi tar taxivägen tillbaka. Jag står på lilla plattan på bana 33. Röd 2 är Viktor 14, lämna banan. Banan är fri. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Trean, vart står du, sa du? Jag står på extra plattan. Ja, jag ser det. Ja. Jag kan gå på och lägga mig vän så länge. Nej, ta det lugnt, vi kommer dit. Ja, herregud, du glömmer kaffet.
säga att han har skadat motorn, men jag gör ett försök att ta den här kärran ändå. Det är möjligt. Refueling complete. Han tar ingen extra däck. Tvåan är klar. Trean klar. Hey, what are you doing? Röd grupp ställer upp, bana 15, 3 grupp. Ligger något på banan, ser ni? Röd grupp, full gas. Röd grupp, så 3. 3, 2, 1, 0. Jag antar att vi bryter övningen rätt snart, så att nu när vi går in här nu så testa att skjuta lite mer per anfall. Vi kommer att bryta snart. Så.
lång final för 15. Då byter en röd grupp till kanal 1. Anmälan. Ja. Nå, vad säger ni? Ska vi ha samma anfallsordning? Ja, trean kommer följa mig en gång. Vi har jobbat med större kapslar så jag kan följa mig ner. Ja, det är klart. Okej. Så jag ligger som trean på er i gården. Ja, det vad säger du tvåan? Ska vi testa att anfalla i roten den här gången? Anfall i roten? Vad menar du då? Ja, jag har anfallsformulering att vi ligger så samlade så att vi inte får splitter från varandra. Ja, jag kan försöka. Ja, då... ligg bara på min vinge så ska jag leda in oss. Ja, jag är på din. Högerblack. Dalen och uppsamlingsplatsen till höger, stig tidigare. Ja, nu kommer en konvoj här fint mot oss. En av de här fordonen är större än de andra. Jag ska bara kolla så inte det är en buss i anfall. Bussen har lämnats så nu är bara vanliga mål ifrån. Vad har ni för position för att hålla den på målet? Ja, jag kom på. Ja, vi ser den faktiskt. Anfalla enskilt, så säger du så. Jag tycker det går bra som vi gör. Det blir lättare för mig när jag följer efter mig. Ja, okej. Okay. Jag går in här igen. Ja, du säger jag får inte avstånden här rätt för mig på mina kanoner. Nej, det är samma. Se om jag kommer in så jag får många på raken här som bryter höger efter. Visa mig vägen.
ska testa komma in norrifrån och komma in flakt. Nu får vi två målgrupper, en tid och en sen, ser du dem? Två fordon uppe på kullen och så sen anfaller vi dalen sen. Ja, två. Nåja, ska vi säga att vi har tagit alla här nu så söker vi efter... Tåg. Okej, tåg. Samling, uppsamlingsplatsen vid berget.
sett på ettan. Hitta riktning 140 grader. Vilken höjd har du? Trea kontakt. Relativt högt. Vi går på riktning 140 grader. Klockan 1 galopp. Ettan går ner lågt vid kustlinjen för att börja leta efter tåg. Trean tåg. Trean, men du kan gärna följa med oss så kan du se.
var röd grupp klar att landa och därefter Ådersalen. Jag har uppstått röd 3 på vänster varv på banan. Röd 2 på lång final. Ja, välkommen. Ja, just det. Du gjorde ju helt korrekt. Jag satt och funderade. En röd 3 gjorde rätt, röd 1 gjorde fel. Men röd 3 går ner där. Du har utrymme. Röd 3 landar som nummer 1. Röd 1 har lämnat banan. Röd 3 har lämnat. Ordersalen var det, va? Ja. Röd 2 lämnar banan. Banan är fri. Good day. Pontus lek med färgpennan, eller? Ja, jag tänkte det är förvirrande med kanalerna vi har nu. När vi har, så nu har jag gjort i ordning så vi har efter anmälningsdokumentet. Perfekt. Kan du skriva frekvenserna där också? Nej, jag skojar bara. Skulle man kunna göra faktiskt. Bra idé. Det är gratis, tror jag. Titta, för alla, ser alla det där då? Eller beror det på hur man bred man har? Vad är det för något? Är alla uppe här nu då? Bra. Jag bara tänkte, om vi tittar igenom så här, planen, vad vi skulle göra. Och kan vi ju så här, samla erfarenheter inför framtiden. Det här med att ha så här, varsin dal och sen ha järnvägen och
loss om. Vad tyckte ni om det? Uppdelningen av stridsområden? Det var bra. Ja. Mm. Manar ju till samverkan inom gruppen dessutom. Ja, precis. Det var ju lite tanken också att man skulle delas upp och vara tvungen att hjälpas med varandra. Va? Sen första måluppdraget, det var ju då in i Dalarna, följ vägen, bekämpa konvojer som rör på sig. Och sen är det en massa civila bilar och bussar som kör omkring. Vad tyckte ni om den biten? Jo, det var intressant. Nu vet inte jag, jag hade de där, vad kallar ni det, labels på. Det var lite fusk kanske. Ja, men det var därför det inte är labels på tågen sen. Det var varför man ska se skillnaden. Va? Men, så jag tillät labels på bilar och allt sånt i Dalarna. Körde ni med labels? Det var även labels på civil. Ja, även civila hade alltså allting i Dalarna hade labels på sig. Alltså jag hade inte tid att slå av det, för jag vet inte vad man gör det, men det är väl kontroll och något, va? Eller vad är det? Kontroll F10. Ja. Det måste skrivas. Okay, left shift F10, va? Ja. Left shift F10. Jag tror det. Jo, eller jag är rätt säker på det. Mm. Nej, jag hade inte labels på, men det är väl lite en smaksak. De som kör VR kan ju nästan inte se om de inte har labels. Mm. Jag kan knappt se med trackier heller. Så. Är det samma? Sen var det ju lite finurligt att en del det kom ju bussar, och sen tyckte jag det kom ju som någon civilbil också. Så. Ja, det var Lada och allt möjligt som körde omkring där, vet du. Men den typen av mål, för jag menar, det här liknar ju lite ett krig på 80-talet där ryssen går igenom Finland och sen in i Norrland och sen söderut längs med landsvägarna, och så får man i uppdrag att slå ut de där konvojerna som ryssarna framrycker med. Det är ju vad det här motsvarar om man ska ta historiskt Sverige med Viggen. Mm. Mm. Nej, men det svåra momentet här, det var lite som vi snackade om i vår grupp där, det är ju att du har inte rätt QFE på målet. Du har inte en fast punkt att anfalla. Nu blir det ju lite att man går in över målet, svänger runt, attackerar, och man är ju lite för het på gröten. Egentligen borde man ju gå bort en rejäl sväng, komma tillbaka och sen ta upp på rätt avstånd. Man borde ju kanske gjort en fixpunkt på något sätt på målet. Men det är ju svårt nu när det rör sig också. Mm. Mm. Jag tror det med för att få verkan i målet. Man tar ju lite för korta rundor. Och sen att man går in samlat och gör de här fina attackerna. Man får riktigt bra verkan på en kolonn samtidigt innan den delar upp sig. Som du sa, säger vi att de går i skydd liksom. Mm. Jo, för det är ju så alla är lärda. Liksom, ser du flygplan, spring in i skogen och göm dig. Och det är precis så de beter sig, de här. Men samtidigt, man måste ju ändå följa taktiken som ger verkan. Jag håller ju med om det, men det är svårt alltså. Ja, det är svårt i så här läge, och det är svårt att vara iskall. Liksom, att gå ut och hitta den där punkten, gå in och sen så göra som vi är lärda med. Och gå ut, ta upp rätt höjd och fart och allting. Nu blev det ju rätt att man började gå upp i gungor och tappa ju rätt mycket fart. Det gick rätt långsamt vissa stunder. Mm. Så det är ju lite slarvigt som man flyger då. Håller inte riktigt disciplinen. Men här hade det varit ganska tråkigt om vi hade väl kunnat det här perfekt. Jo. Det är kul när det är lite klantigt, ja. Jo, men alltså det är ju lite så man lär sig. Jag kommer inte ihåg om det var det förra torsdagen vi körde. Vad fan gjorde vi då? Var det Stellan som hade något, va? Ja, det var ett fast mål. Ja, det var fabrikerna, va? Mm. Ja. Det var ju där andra gången gick det ju mycket bättre, för man klantade sig lite första gången till exempel. Mm. Absolut. Ja, för det här har vi ju inte tränat på, och så man behöver nog träna fler gånger på det för att bli bra på det. Ja. Mm. Men det är ju lite syftet med det här, att hitta vad behöver vi träna på. Det här var ju definitivt en sån sak. Ja. Ja. Det är riktigt kul faktiskt. Jag gillar sen var det ju...
järnvägen då, alltså tågen som gick fram och tillbaka. Det var ju dubbelspår där, så att de kunde ju mötas och köra åt olika håll. Men tågen är inte riktigt bra programmerad i DCS kan man också säga. Men vad tyckte ni om det här med tåg? Skjuta på sånt då? För de gick inte fortare dessutom. Ja, det är alltid kul med något annat tycker jag. Just farten var inget större problem. Det var mer att de var smala. Ja, faktiskt. Lätt att se. Jag var på väg att skjuta tåg, men inga bullets. Nej. Nej, men absolut. Bra övning och testa något nytt på, absolut. Mm. Ja. Det var ju inte mycket motverkan, men det var ju för jag ville att man skulle överleva. Det var att man var tvungen att tänka på det, men inte riskera att bli dödad. Det här med kanaluppdelningen på det här viset. Ja, det var bra. Ja, det är bra att träna. Tänker du till fasta kanal? Eller hur menar ja, just det. För det här var ju fast kanal per ett anfallsområde, så att man bytte efter var man var och sköt, så säger jag. Det är nog lite mer, jag satt och funderat på det också, men hade vi haft till exempel någon som ledde oss, så hade de ju kanske ledit oss in på en kanal om vi går in i ett visst område. I det området vill man kanske ha alla på samma kanal. Jag vet inte riktigt, alternativt hade ju varit att vi hade bara legat på varsin gruppkanal och kört. För det är ju så här man kör på riktigt, så att säga, att man har en kanal, alltså en gruppkanal medan man flyger till målet, men sen i målet så byter man till en samverkanskanal där alla som är och krigar ska vara på samma kanal och kunna prata med varandra och hjälpas åt. Va? Ja, men det är ju klart att hade nu båda grupperna varit på tågen, så hade vi ju hört varandra. Ja. Och så det är nog helt riktigt egentligen. Mm. Ja, jag tycker det här funkade bra i alla fall, tyckte jag. Så att, och det är ju realistiskt dessutom, så att det är något vi får fortsätta med. Hur tyckte ni det funkade med radion då? Vi börjar väl kunna det där med att rapportera. Ja, det tycker jag verkar jävligt bra. Alltså det här med att skifta kanaler och allt sånt där verkar ju, det börjar ju sitta nu. Ja, jag menar till och med Blagna som inte har flygit på länge hade det ju direkt liksom. Så att det verkar kunna nu. Det är fortfarande lite basväljaren vi ska använda lite oftare, tror jag, i så fall. Men det kan ju komma längre fram. Jag tycker alla ska bli trygga med det här. Jag tycker också att det är väldigt sällan där, det blir fel nu. Alltså. För det var inställt på allmän nu när vi startade. Men jag vill inte säga något. Egentligen skulle vi väl ha stått på rätt... Men det finns ingen tia på Gudauta. Det var därför. Jag sa ingenting om det. Men det är ju allmän mellan 9 och 11. Vad heter det, Berg? Om man bläddrar på den. Ja, men normalt sett ska det vara en tia där och sen kommer allmän. Ja, okej. Okay. Men det är fel i spelet enligt Stellan. Jaha, det ska vara en tia. Och sen... Ja, för att om du drar ner så har du en femma. Sen kommer allmän och så har du sexa, sju, åtta, nio, tio. Och samma sak, när du kommer upp så har du en 15. Det är det ni menar. En allmän. Ja. Men, ja, just det. Det är det ni menar. Nu fattar jag vad Stellan pratar om. Det är jag inte... När jag brukar flyga på Newsics officiella och när jag går in på Gudauta, så ja, det är allmän kanal ju. Ja, det då, då fast jag, det. Då trycker jag på B så blir det rätt frekvens. Det är 130, hör för mig. Ja, precis. Det stämmer. Då kommer 130. För om du är på allmän på den sjätte positionen, så att säga. Ja, okej. Okay. Då stämmer det nog inte. Då ska vi se, vad får man då? Då får du inte någonting på B. Det är 125 på B-kanalen. Samma som på femman. Aha. Sen vrider du upp, då kommer du till 130 där på allmän. Alltså tian typ då. Okej, okay. Ja. Och samma... Ja, just 130. Eller 141 på kanal Adam blir det. Sen... En parentes som kanske inte har med just det här missionen att göra, men jag tänker på som om man landar vägbas till exempel på Anapas vägbaser. Är det inte då man ska använda Filipen där och basväljaren på nollet? Egentligen, då får man ju... alltså det, jag tänkte på det också, men när vi kör, det gjorde vi väl då när vi körde med Stellan, va? När vi körde det där på Brix. Ja, då körde vi Allman och Filip. Ja, just det, vi har tänkt alla... också det.
Egentligen borde det varit 01 och Filip. Ja, och 02 och Filip för Krasnodars vägbaser. Kanske. Vi kan ja, precis. Det borde det nästan ha varit. Jag håller med dig. Om det är så att den nedre raden ändrar sig med basväljan där. Så jo, det gör den. Då, alltså alla de ändrar sig med basväljan förutom DE-knappen, för den är inte implementerad. Då hör ju vi bara de som väljer Anapas tre vägbaser där. Och det kan ju vara ganska vettigt. Precis. Så man inte går ner på... Ja, jag får köra en... någon tisdag vi tränar kan man bara... Men jag tycker det här börjar ju funka. Den, vi får se. Du, vi har ju ett jäk, vi har ju ett gäng som inte varit med på jättelänge också. Som, jag vet inte hur det funkar den dagen. Men, jag vet inte om det är för att det är älgjakt nu eller vad det är som är lite dåligt med folk. Eller om alla andra aktiviteter har kommit igång igen. Älgjakt. Ja, söderut startar man senare. Ja, det är Västerbotten vi är först ut. Så att, men det är många som är älgjakt tror jag nu. Men det här med radio, alltså jag... Jag är lite tvehågsen där. Vi ska ju ha, den här nivån vi är på nu tycker jag är okej. För att då blir det, då kan vi prata med varandra på ett organiserat sätt utan att störa varandra. Men att driva kommunikationen till den nivån som man hade på 80-talet när de var, man måste ju ändå jämföra med att de var yrkespiloter som inte gjorde annat än flög Viggen i 10 år. De kunde ju det här utan till, va? Men jag tror att vi får inte driva det för långt heller med alla detaljerna, för att då skrämmer vi bort nybörjarna. Ja, precis. Så, ja, jag Siver, nu hörde jag idag faktiskt i en podd att tyskarna vann, eller för de vann de första striderna i andra världskriget för att de hade fler radioapparater än de allierade. Ja, men det är stridsvagnarna. Ja, så underskattar inte radion, säger vi alltså. Nej, nej, det är inte. Jag skojar. Jag skojar. Ja, nej, men alltså, vi ska det ska fungera men på en lagom komplicerad nivå, va? Det är lite det jag. Nej, men jag håller med. Det måste vara någon form av balans där. Ja. Men jag tycker, för har man väl fattat principen här nu med basväljaren, då tycker jag det är enkelt som Packe säger där med att, ja men går man ner på en vägbas, ja men då är det kanal Cesar eller Filip som gäller, eller vad vi ska säga. Cesar blir det ju då. Alltså för det är just att alla ska förstå principen med basväljaren och den här raden på radion där. För då är det inte så komplicerat. Sen är det precis som du säger, har vi med oss några nya som inte har flugit på länge, ja men då får vi kanske hålla det lite enklare. Alltså. Men det tycker jag också. Det är lite gruppchefens ansvar att hjälpa till där. Eller vad tycker ja, du? För man kan ju säga i klartext, ställ basväljaren på 02 och... tryck in knapp Cesar. Men det kommer ju nästa steg. Det ja, där, liksom, det gör det. När alla har greppat, eller som du menar, säger det. Ja. Det räcker ju den här nivån nu. Liksom, det är ju inget konstigt. Nej, för det är just det att vi ska ju dela upp oss i små grupper så vi inte pratar i mun på varann. För det är ju det som har varit tidigare. Ja. Att 8-10 man och alla har haft något viktigt att säga, tycker de då. Och då blir det ju bara kaos av det. Precis. Så det, den nivån tycker jag vi ska nå på ett realistiskt sätt. Men sen kan vi vara nöjda där kanske. Ja. Stickan och det här. Jag har nu lagt ut, jag la ut en massa brytpunkter. Ringar alltså på kartan. Som man skulle kunna hitta den. Var det någon bra med det? Eller var det onödigt? Eller? Jag ser. Man kan... Ja, men då... Jag var lite rädd för att man kunde flyga vilse i dalgångarna och hamna i en fel dal. Ja, men det tycker jag vi ska öva på det tycker jag. För det är inte orimligt att man ska kunna veta vilken dal man är i. Säg ni annat. Så du menar att man kunde se det på kartan? Ja, det var ringar, ja. Det motsvarar alltså en färdlinje kan man säga på kartan. Är det massa ringar då med brytpunkter men utan linje emellan? Och det är för att man ska säga att jag är i rätt dal och vilket håll går den åt. För att det finns lite vägskäl ibland. Just det. Okej, då får jag vänja mig och kolla ut kartan igen. men det som man hade kunnat gjort där, Siver, och nu, för när vi kom fram där, jag hade skrivit upp där att ja, men när jag kommer till B1 så kan jag knappa in B4. Ja. För den är ju riktningen åt det hållet. Och sen så är det som du säger, man kan komma till ett vägskäl. Men där blir det ju ändå att man får hålla reda mot B4 då. Ja. Då har man någonting att styra mot. Då är vi liksom i den korridoren. Och den andra gruppen skulle gå mellan B2 och B3 i princip. Mm.
Och så var det ju lite smart gjort där att tåget låg mellan B1 och B2. Mm. Så men det räcker. Man jobbar med punkterna liksom på det sättet. Ja. Men det räcker med det alltså? Eller... Jag var lite ute ja, men efter... Hade det varit väldigt långt där så hade man ju kanske i den här dalgången så kanske man hade kunnat lägga in en punkt till i sådana fall om det hade varit komplicerat. Mm. Så man visste att man kan jobba B1, B2, B3 i en dal och B4, B5, B6 i nästa och så vidare. Men... Dessutom får vi snart möjligheten att rita i kartan dessutom. Ja, ja. Då blir det revolution igen. Det här vi flög nu, om vi körde det en gång till med bara robotar. Alltså 75 och 5. Då funkar det, va? Ja. Jag tror det vore en bra övning för att se rörligt mål med robot. 75 ja, har vi inte skjutit så mycket. Alltså jag tror det är väldigt bra om vi kunde få en övning där vi kan låsa upp siktet och välja mål där. För det är ju riktigt svårt att hinna med det nu. Det gör man ju nästan aldrig. Eller? Mm. Det slutar med att man kommer för nära och sen när man blockade eller något typ för mesta. Så jag måste bara sikta med flygplanet istället. Ja, så gör man ju. Men då... också det att han körde också bara med flygplanet. Mm. Men då är det ju väldigt svårt på avstånd 15 att identifiera en stridsvagn eller en bil eller en... Mm. Då får du ju rikta om planet och sen är det ju rökt kanske. Då får du gå runt igen när du väl ser vad det är kanske. Ja, jag vet inte hur man ska, men det vore nog en bra övning tror jag här, att kunna jobba med de vapnen också. Ja. Ja, absolut. Ja, jag ville bara kolla. Ja. Mm. Gud, tack för idag säger jag bara. Ja, tack kul. Själv. Tack så mycket. Tack så jättemycket Seiva. Ja, tackar. Mm. Hej.